Okay. Så ja. Kör vi mer? Sonic and the Secret Rings. Shall we? Så ja, förra klippet, förra del kan jag säga då. Så avrundade jag på att ja, om man kollar i Last Polo, vi gjorde från ett här paragraph till 8. Sen efter det så låste vi upp en ny värld då. Så det är den här då. Sand Wizards. Det här kommer vi göra nu, för jag kan inte göra mer loss på lag nu liksom. Så den får allt väntas upp lite grann tror jag. Ja, Sand Wizards. Hitta King Shire. Ah, kungen heter Shire. Gå för målet. Låter simpelt nog, möjligtvis. Om inte trubbel händer. Skill ring A, level 1. Skills, special points eller? Eller skill points, är det det betyder? Det är väl den jag har va? För det står equipped där ja. Custom. Ah. Där, kan jag ta den ringbonus eller? Ja, jag kan göra det. Ah, kolla där. Det kostar 3 att använda för det här då. Och då fyller min mätare upp där. Om man ser det uppe där. 3 av 3 ännu. Okej. Okay. Då tar jag den. Ah, nice. Ta den. Equip, ja. Så. All right. Okej då. Let's do this. Let's fucking do this. Jag är redo. Go Sonic, go. First, let's find the king's palace. Jag instämmer. Låt oss hitta kung Ryer Harald. Vad heter det? If you have at least one ring, you can get hit without being hurt. Okej. Tack för tipset. Jag är lite svårt här. Jag försöker att hålla. Okej, Sonny, kom igen. Kom igen. Du och jag länkar varandra. Kom igen nu, Sonny. Oh ja. We'll get this shit. Om man ska hoppa va? Oh shit. Oh fucking shit. Det var lite svårt att ta på. Alla då. Oh my god. Jag trodde jag skulle bli träffad här. Eraser's henchman. Jag missar. God dang it. Sonic, you can get the pearl by defeating that spirit. Wow. Oh, det var någon slags speciell silverring där. Undrar vad den är för någon grej. Damn. Det är lite... Jag försöker hänga med liksom rörelserna, men det är lite... Det är lite vanlig sak liksom. För att det är inte så ofta man kör... Ja. Inte vad jag vet nu för tiden liksom. Vi spelar det liksom. Men det var förr man kör mycket sånt här liksom. Men...
det vet jag inte hur det är med det nu i dagsläget liksom, men förr i tiden var Wii spel jätteroliga liksom. Wii spel var jätteroliga spel. Och Wii också. De hade jättebra speltitlar. Liksom. It should be cooler inside. Och det är roligt att komma tillbaka och köra Wii spel liksom. Så sa ni. Åh, jag kom förbi det. Jävlar vilken tur jag har då. Åh, det var röd. Det var röd mynt eller någonting. Ah, jag missade. Dammit. Ah, ja. Ångra ingenting, sa ni. Okej. Okay. Är du med mig? Ångra ingenting för att om vi missar den. Det gör ingenting. Det gör absolut ingenting. Shit. Up and down to fly upwards. Ah, vi viftar upp och ner. Den här Wii remote som flyger upp. Jaha. Och den till så. Nice. Ah. Fuck. No. Jag måste ha 50 ringar. Oh shit. Make sure to tilt the Wii remote side to side very carefully here. 50 ringar, yeah! Oh! Oh fucking shit! Wow, okej! Okay. Försiktigt nu! Försiktigt nu! Hela musiken! Det håller igång hela tiden! Rytmen liksom! Get back! Oh, shit. Move the Wii remote forward and backward to head back to the foothold. Ah. Okay. Holy shit. Holy fucking shit. Åh. Jag får inte ringa. Nice. Very nice. Ah shit, jag missade. Just past that pier is the town. Ah, en till sån mynt igen. Och en sån. Jag fick en eldsjäl. Fire soul. Den första sån fick jag nu. There it is. I see it. That's the king's palace. Ah, det är kungens palats. Yeah! Oh yeah! Hur gjorde jag här nu då? Broms! Just made it! En fire soul alltså. New skill obtained, mini turbo. Quickly move the Wii remote forward. When countdown is at 1 för en boost. Ja, liten en boost på farten typ. Nya uppdrag. Eller lagts till. Where is he? Are we too late? Huh? What's Dr. Eggman doing here? Dr. Eggman? Aha! I knew it! This is all another one of your schemes! What the hell? What is the meaning of this? I am Shar-Yar, king of this land! Eggman, what are you up to this time? Skojar nu! Wait! You're making a mistake! This is him! This is King Shar-Yar!
Really? Such insolence! Guards! Seize this blue spiky thing at once! Where are your men, Your Highness? Oh, that's right. Let me explain. When the evil spirits appeared out of nowhere, everyone turned and ran, and I was stuck having to hide in that jar. Så Dr. Eggman är kungen alltså. What the hell? Help me! Det här är lite konstigt. Well, well. Guess it's time for a little action. Va? Tog skurken honom nu, kungen? Jag tror det. Och förresten låste vi upp mer lastpålag. Men vi väntar ett bra tag på det. Och så gör ett påslag. Vi kör vidare här igen. Bli inte besegrad. Die Hard Challenge. Ja, ah, där ser man. Kolla där. Det är två grejer till att få ta på den banan. Jag tror att det är två eldringar till. Eller eldsjäl, vad det heter. Det är nog säkert så. Okej. Custom. Ta in den. Så, miniturbo den nu med. Så. Miniturbo på den ringen med den här. Yes. Wow. Three, two, one. Wow. Oh, okay. Först där ringen en gång. Wow, det var en liten stark fiende. Och en liten sån. Och jag fick en eld. Eldsjäl med en gång. Så det var en liten typ speciell stark fiende. För jag fick minst jag fick typ hoppa honom 3-4 gånger minst med dollarna. En, två. Två gånger. Au. Fuck. Jag fick alla ringar. Jag fick alla såna här myntor. Jävlar. Jävlar vad jag var bra här nu. Kom igen Sonny, kom igen, kom igen, kom igen. Yeah. Yes. Jag fick nog alla mynt och det. Jag fick det på den banan. Jag fick alla Fire Soul. Wow. Ja, ah, det var bara det. Wow. Don't break the jar. Förstör inte vasen. Special challenge. Bryt 5 vaser. Okej, vad ser vi här då? Åh. Försör inga vaser då. Okej. Försör inga jävla vaser. Försör inga vaser, Sonny. Chara, let me show you just how fast. Ah, jag missade en sån Fire Soul. Ah, shit.
Fuck you. Ja, just det, man kan ju stoppa honom, Sonic. Just det. Det får jag inte glömma av att göra. Man kan ju stoppa Sonic också. Jag fick en sån. Booyah! Booyah, kör kalla ögon. Rör inga bosser. Så ja. Don't touch the yards. Rör inte dem. Nu fälla. Ja, ja, shit. Fuck. No. No. Fuck. No. No. Fuck. Jag skulle ha hoppat där. Ah, ja. Det kunde inte jag veta. Det var nybörjare. Vad heter det? Are you ready? Det var nybörjarfälla var det faktiskt. Jag skulle gärna vilja få ta på den eldfällen där. Vänta lite, låt mig försöka igen. Jag startar om här. Jag ska se om jag kan få... Om jag... Jag vill få det eld om jag kan ta den. Men man måste vara väldigt... På det här. Och ta den liksom. Man får inte röra vad som helst. Jag fick den! Oh my god! Oh, jävlar alltså. Hoppa, hoppa! Kom igen Sonic, håll upp farten. No! Ja. Jag failade inte i alla fall. Något sånt där. Det var ju tur det. Oh my goodness. Graces. Hoppa, hoppa nu då. Rör inte vaserna. This stone is full of genie magic. Vad ska jag här? Ska jag döda fina eller? Jag missade den. Fuck. No problem. Jag svettas redan. Jag börjar svettas lite händer. Jag missade den sista. Den där myntet. Level 3, very nice. Level 4, very nice. Skill points 12 stycken nu. Turbo boost. Acceleration rate to top speed till toppfart ökad. Pearl collector. Ah, det är som en magnet då kan man säga. En närgående magnet här då. Attracts nearby pearls. Aim big crossbow has been added to party mode. Ah! Så liksom, om jag kör igenom kampanjen till början till slut. Och om jag möjligtvis ser till att få också de här rörmynt och det. Eller inte alls. Jag vet inte. För om jag får
så många röda mynt som helst, tror jag. Att om jag får såna här partyläge spel liksom, man låser upp. Det kan hända så, eller så får man dessa partymodläge sakerna när man kör kampanjen. Det kan vara det också liksom. Jag vet inte på det. Möjligtvis, det är en möjlighet. Men jag vet inte. Det är bara min gissning, bara så där, bara. Åh, Tails. Boja. Boom. Thank you. I thought I was done for. Tails? What are you doing here too? Tails? My name is Alibaba. What? Come on, Tails. I know it's you. Uh-oh. I'm very sorry. He seems to have mistaken you for someone else. Oh, it's okay. I'm still very grateful that you saved me. I might not be very strong, but I've still got some tricks up my sleeve. Har fått amnesia, Tails? Return, it would be the least I could do to repay you. Har glömt bort minna, Sonic, eller Tails? Tails kan ha glömt, tappat minne liksom, och glömt bort Sonic, eller något sånt. Die Hard Challenge. Ja, ah, det är en till, sa ni. En till, sa. Okej. Okay. Oops, jag gjorde fel. Gå tillbaka. Jag vill customize ringen här först. Lägg till extra ringar till räknaren i spelstarten. Ja, just det, det är de jag har på mig nu, just det. Jag tar den egentligen. Jag tar den. Så. Så, jag är redo. Let's do this. Let's fucking do this. Oh yeah. 3, 2, 1. Wow, jag fick en sån römmint. Wow. Där dö. Jävlar vad snabb jag var där. Ah, kom igen. Ta de där glödande bollarna. Oh shit. Nej! Kom igen! Wow! Jävla spikfällor! Spikfattor! No! Fuck no! Shit! Kom igen! Nej! Va? Jag missar den! Jag missar den inte! Tumme upp! No problem! Hope made burning but forever last to give in.
Okej, det är bara den kvar då. Special challenge, break 5 yards. Det här spelet är jätteroligt. Jag måste erkänna att det här spelet är jätteroligt det här. Det är roligt det här med att med Wii-remote och det. Och spela på det här sättet. Jag tycker det här är roligt faktiskt. Jätteskoj faktiskt. Känner jag faktiskt. Att det är. Ah shit. Fuck. Jag ska ju förstöra vaserna var det. Inte skippa dem ju. Vad tänkte jag där på den sekunden? Hä? Eller ska man hoppa? Ska man hoppa på det där? Jag tror det. Aha. Ah, du ska hoppa gör det. Du ska hoppa och attackera. Jaha. Okej, då förstår jag nu spelet. Jag kanske ska göra ett högre hopp kanske. Så jag inte missar. Det kanske vore bra om jag gjorde det faktiskt. Typ sådär eller? Ja, det blir nog bra. Och jag klarar det. Broms. Level up. Level up, baby. Level up. New skill obtain. Backstep. Press the 2-button... När du... While moving... Back to backstep. Okej. Ny värld upplåst. Aha. Och... Dinosaur jungle. Dinosaurie-djungel då. Och... Oh. Mycket uppdrag låses upp nu, då. Very nice. Bra framsteg vi gör. Collect 99 rings. Samla 99 ringar. Customize här. Jag tar nog den. Jag tar nog inte den. Jag låter den backstep få vara där. Men jag tar turbobostad va? Spara. Yes. Ja tack. Jag är redo. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. 3, 2, 1, go! Okej, samla 99 ringar. Jag kommer inte klara.
Jag bara säger det, jag kommer nog inte klara. What the fuck? Jag tror jag kommer fejla. Varför försvinner han så fort sådär? Det fattar inte jag det. Jag fattar inte alla det. Aha, okej. Okay. Wow. Alltså, jag trodde verkligen att jag skulle komma till mål. Jag trodde jag skulle att jag var nära målet, du vet. För om jag hade kommit till målet så hade jag förlorat. Men tydligen så gick det runt i banan, gjorde det. Tills man får 99 ringar. Ja, jag klarar i alla fall. Tackar. Mums. Jag vill ha mer uppdrag. Jag vill ha mer content. Mer innehåll och det. Tackar. Tack så mycket. Rampage. Defeat 20 enemies. Let's do this. Yes. Da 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 da. 3, 2, 1. Let's to see man. Let's to see man. Det missar jag inte. Det ska jag inte missa. Jag måste få alla 20 fina här. För att klara det här challenge. Nej, what the hell? Jag väntar lite, vi fortsätter så får vi se vad som händer. Vi fortsätter. Vi får se vad som händer. Om jag går runt igen som jag gjorde förra challenge. Kanske det är så. Vi fortsätter. Aj, fan, jag missade. Damn it. Fucking shit. Bullshit. Fuck. Så. Det fortsätter nog, tror jag. Jag tror det. Va? Vad försvinner? Ja, där kommer de. Nej, fan. De är för snabba. Jag hinner inte. De är för snabba, jag hinner inte. Vad är det där om? Det var lättare att döda. Men de där jävlarna var inte så lätta att döda. Fuck. Fucking shit. Fuck you.
Oh, fuck you. Fuck you, and fuck you. Very nice. Okay. Let's go, Sonic. Let's go. Let's do this shit. Alright, that's up. Let's go. Varför tar jag skada hela tiden? Bullshit! Kom igen Sony, kom igen! Kom igen! Kom igen! Varför tar jag skada nu hela tiden? Jag är inte ständigt, vad är det här? Titta, jag tar skada! Vad är det här? Fan jävla bullshit! Vad är det här för skit? Varför tar jag skada hela tiden? Jag träffar ju honom där. Men tydligen så säger spelet nej. Fast du hoppar och träffar på mig så ska jag ändå så träffa dig med och kasta. Fuck you. Wow, tack så mycket. Oh my god. Ah shit alltså. Röt korv. New skill obtain. Fire step. Öka attack. Skada tagen eller någonting, granted. To backstab menar jag. Jag kan inte säga svenska eller engelska. Finish within 120 sekunder. Slå på klockan eller tiden. Det här kommer bli en lite längre klipp det här. Kanske kan jag göra alla sådana här challenge på det här världen. Så avrundar jag klippet då. Sonic. Kom igen Sonic, allt handlar om fart nu. Kom igen Sonic. Du är den snabbaste silkotten. Eller hur? Ah shit. Jag fick myntet i alla fall, men jag dog det. Och jag förlorade. Nu förlorade jag tid jag hade för det. Inte bra alls. Jag kommer igen nu. Någonting säger mig att jag kommer inte klara det här. Helvete. Inte träffa nu. Okej. Okay. Tack så mycket. Äntligen kan jag träffa dig då. Jävla eldkastare. Robot. Sonic, skynda dig. Ja, kom jag förlora. Nej! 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 No! Nej! Helvete! Kom igen nu! Kom igen nu! Sluta och... Fjanta dig, Sony! Kom igen nu! Är det en fälla det där, studsmattan? Då ska man inte ta den, för då får man tid. Ett par sekunder, ja. Det
Jag springer bara normalt nu. Kom igen, Sonja. Såja. Hurry up, Sonic. Hurry up. Fick dig. Min röt dig. Jävla skit. No problem. Man blir lite andfådd när man gör såna här challenge faktiskt. Ärligt talat nu. Shit alltså. Not something you see every day, huh? Whoa, my dear. A monster summoned forth by the Eraser Djinn. A monster, alltså. Can't you do something about it with your magic? En boss typ. I'm sorry, Sonic. My magic is no match for that of the Eraser Djinn. Okay then. Guess I'll just have to deal with him the old-fashioned way. And hey, don't look so glum, Shara. I'll have you smiling by the end of this. And that's not me ordering you as your master. That's a promise from me to you. Promise. Yes, all right. All right, let's do it. Finger mot finger. A promise. Battle Sand Scorpion, defeat the boss. Okej, en boss då. Låt oss se vad den här bossen går ut på. Jag är upp till utmaningen. Och bossa också. Allting som slänger på mig, det tar jag hand om. Wow. Oh, jävlar. Typ ögat, eller? Watch out for its tail attack. Alltså typ ögat är svagpunkten. Ah, jag måste få mer fart. Men hallå. Bullse, kom igen nu. Jag träffade ögat. Ja. Au! Kom igen nu, Sonic. Kom igen nu. Men... Äntligen! Tack och lov! Wow! Jävlar! Wow, huggtänder åt öga. What the fuck? Oh, jag fick den! Wow! Kom igen! Kom igen, du kan göra det här, Sonic.
Nej! Hur fan ska man göra det? Ska man hoppa när den närmar sig på dig? Eller hur gör man här? Ah, jag fick den tydligen. Igen. Och jag dör den. Yes! Nice! Yes, nice! Woho! Woho! Eller inte? Jo, jag dör den. Jag tog den. Ja, jag var rätt så... Ja, det var rätt så enkel. Träffa ögonet och det. Det var inte så svårt. Enligt mig i alla fall. Mycket level, holy shit. Mycket experience points så det. New skill obtained, quick step. Ground movement to the left and right becomes smoother. Alltså det blir smidigare då när man rör sig vänster och höger. Ja, det kan vara bra. New skill obtained, quick air. Aerial movement to the left and right becomes smoother. Ja, smidigare då när man är i luften också. Ja, det är bra. Ny sida tagen. There it is, Sonic. Oh. So that's... This must be one of the seven world rings the Eraser Jin spoke of. En av sju världsringar alltså. Huh? I can't pick it up. Sonic kan bara ta den då. För han är ju The Blue Hedgehog, trots allt. When darkness descends upon the Arabian Nights, the legendary Blue Hedgehog from another world shall come. Me? Legendary? You've got to be kidding. You're gonna make me blush. When the seven rings that control the worlds are gathered, the portal between the worlds shall open. But the life of the collector of the rings shall be offered up in sacrifice as the key for that control. That is what is written in the newest chapter of the Arabian Nights. Say what? I'm supposed to be a sacrifice? That I cannot say for sure. But I do believe that these world rings hold the key to some kind of mystery. And I think that we need to collect them to get to the bottom of this mystery. Well, considering that I still have this arrow in me to worry about, I guess I'm in a pinch either way, right? I'm sorry. It's my fault that all of this is happening to... Hey, don't worry about it. Besides, don't you know how fast I am? Time may fly, but I'm even faster. Okej, okay, nice. You got the yellow wool ring. Du fick världsringen. En gul alltså. Första den då. Coolt. Okej, okay, var det allting nu eller? Man kan göra här nu eller? Sand Oasis. Det ser så ut. Det är två kvar. Två, tre. Det är fyra stycken kvar att göra Sand Oasis. Sen är hela den världen komplett klart liksom. Jag kollar här lite snabbis. Lösbulla bara. Ja, här är några stycken då. Bara två stycken bara. Okej, ja, men... Ja, det var nice. Det var jätteroligt att... köra massa sådana här challenge och en boss till och med också. Så ja, det här blir en jävla lång klipp. Det här blir 50 minuters klipp blir det då. Så det blir en bra det blir jättebra avrunda här. Så då ses vi i mera Sonic the Hedgehog avsnitt då. Eller mer delar också. Det är vilket som, men i alla fall sist mer med Sonic the Hedgehog. Eller ja, Sonic and the Secret Rings. Ah, ja, bla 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 bla, okej. Okay. Nog prata om mig, eller bla bla för mig. Sist mer Sonic. Face.